Värdet på den digitala valutan Bitcoin har exploderat den senaste tiden. Frågan är förstås om det är en bubbla eller om vi håller på att få se en ny rumsren världsvaluta växa fram. Ja, banken har i alla fall börjat ta Bitcoin på allvar från att tidigare mest fnyst åt fenomenet. Framförallt är det tekniken bakom Bitcoin som både lockar och skrämmer bankerna. Den spås nämligen helt kunna revolutionera världens finansiella marknader. Kristoffer Arnemark, välkommen. Alexander Botema, varmt välkommen. Alexander, man har ju sagt lite så här taskigt kanske att Bitcoin mest är för knarkhandlare och datanördar. Har den här valutan börjat bli rumsren, skulle du säga? Pendeln börjar svänga åt det hållet, skulle man kunna säga. I början. Men det är som alltid med ny teknik, att det är de skumma personerna som använder den först. Som när bilen kom så var det ju, användes den till bankrån. Och nu är det... Kristoffer, du sa här i morse, och tyckte det var kul att du blev intresserad av det här efter egentligen finanskrisen, hur centralbankerna började agera och hur världens stora placerare började tänka på Bitcoin. Berätta. Ja, alltså efter finanskrisen så har vi sett experiment på experiment egentligen. Vi har sett hur centralbankernas balansräkningar har expanderat otroligt mycket. Och då började jag bli lite nervös. Och vi vet fortfarande att Bank of Japan, alltså japanska centralbanken, europeiska centralbanken och den stor, alltså Bank of England trycker in 200 miljarder dollar varje månad fortfarande. Och hur kommer Bitcoin in i det här då? Ja, nej, men Bitcoin är ett, vad ska man säga, ett antidot eller ett motgift mot den här centraliserade styrningen och liknande. Så. Alexander, jag tänkte så här. Nu får du börja med att bara förklara så kortfattat du kan. Vad är Bitcoin? Hur funkar det? Det mest intressanta saken med Bitcoin är att det inte finns någon central punkt. Det är ingen som bestämmer. Och det är både en fördel och en nackdel. Fördelen att ingen bestämmer är just därför att man kan lita på det. Det blir som jag sagt, alla kommer överens. Och det är bara då alla är överens som man kan ändra på det. Nackdelen är precis densamma. Det blir svårt att göra någonting åt det om man vill göra någonting åt det. Så att det är som ett stort nätverk med datorer utspritt över hela världen där alla samarbetar för att upprätthålla lag och ordning på digitalt vis. Kräver en del datakraft. Det finns ju två olika sätt då. Den ena datakraften handlar ju bara om att upprätthålla nätverket så att det är igång. Det kräver ingen större kraft. Men den andra kraften är energin för att säkra nätverket och den är, kan vara stor. Om vi tittar på själva utvecklingen för Bitcoin. Vi har en graf här som visar hur den har tagit fart här de senaste åren. Bara under förra året skedde de flesta 40% av alla transaktioner i Kina. Vad driver på kursen så här? Just nu så tror jag inte att det är Kina som driver på kursen. Utan det är nog snarare Japan som har gjort Bitcoins lagligt betalningsmedel. Och alla såna här positiva politiska händelser brukar ge en skjuts åt kursen. Förra året så var det kineser som var väldigt mycket, därför att vi vet i allmänhet att kineser är väldigt risktagna placerare. De gillar att placera på de gillar lotterier och spel och så där. Och då ser de de här kursutvecklingen och så vill man vara med på det här tåget då. Men nu har ju då den kinesiska regeringen strypt börserna på Bitcoin i Kina, så de kan inte riktigt påverka priset på det sättet som de gjorde tidigare. Kristoffer, det låter ju som det är ju ganska mycket spekulation som ligger bakom den här extrema uppgången. Är det så eller finns det några liksom fundamenta bakom att folk behöver Bitcoin för att kunna handla? Eller hur ska man se på det? Både ja och nej. Alltså Bitcoin, om du tittar på marknadsvärdet, så är det ungefär 30 miljarder dollar. Så det är en ganska liten sektor om vi tittar på totala marknadsvärdet i förhållande till exempelvis med andra världsvalutor och liknande. Men det är ju klart att det är ett betalningsnätverk. Vi har faktiskt en graf på det. Jag kan visa det du säger precis, Kristoffer, just som visar marknadsvärdet 30 miljarder dollar, ungefär 250 miljarder kronor. Och sen finns det en massa andra kryptovalutor. Vi ska återkomma till dem. Kan man jämföra med svenska mynt och sedlar så ser man visst, det är mer än det. Men det är ändå, precis som du säger, ändå ganska lite. Ja, om vi jämför med betalningsnätverk som Visa, exempelvis. Visa, de här plastkorten vi har i våra plånböcker. De har ett börsvärde på 212 miljarder dollar, senast jag kollade. Och Mastercard har 100 miljarder dollar. Så om man på riktigt ska revolutionera den här betalningslösningen som man har, så är inte marknadsvärdet idag särskilt stort i proportion till de här
globala betalningsnätverken. Men då krävs det också att man kan betala med de här pengarna någonstans. Kan man det idag? Ja, det kan man faktiskt. Och det finns ju olika företag som så här fintech-företag som tillhandahåller olika lösningar där handlare erbjuds en plattform eller en digital lösning där man kan ta betalt i bitcoin mot kund samtidigt som man växlar om dem direkt så att den lokala handlaren får de här får försäljningen omvärderad i sin fiatvaluta då, om det är dollar, yen, euro eller vad det nu kan vara. Och det här företaget heter BitPay och de tar en avgift, jag tror att det är 0,5-1% istället för kreditkortsföretag som kanske tar 3%. Men det finns företag i Sverige som är anslutna då till det här. Ja. Jag själv har köpt ett par hörlurar faktiskt från Webhallen som har just den här BitPay. Och det kanske är Sveriges dyraste hörlurar nu om några år. Men Alexander, vi kan konstatera att det är ändå ganska liten. Även om det har blivit mycket större så är det fortfarande förhållandevis liten. Men det finns ju väldigt många som tror att det ska bli någon slags världsherrevaluta på sikt. Det här. Finns det såna förutsättningar? Vad talar för och emot att bitcoin verkligen tar över världen? Ja, det som talar för är att det är uppgången, att ju större den blir, det är som ett självuppfyllande profetia, va? Ju större den blir så är det fler som hoppar på. Till slut så får den här kritiska massan att den verkligen är, har hög likviditet och du kan väldigt lätt växla och omsätta pengar då. Och eftersom bitcoin är helt gränslös, du kan köpa och sälja varor över hela världen utan att behöva tänka på liksom, de nationella valutorna, så finns det ju en väldig potential att tillhandahålla det som är internationellt clearingnätverk helt enkelt. Så att till och med man skulle kunna tänka sig att om olja skulle börja säljas för bitcoin så skulle det ju explodera i värde jämfört med vad det är nu. Så att, och USA, att använda amerikanska dollarn som världsreservvaluta som vi gör idag då är ju faktiskt förenat med lite politiska risker. Man vet ju inte vilken regering man får i USA och det kan ju hända saker som marknaden inte har föreställt sig. Så det finns ett väldigt stort behov av en världspolitisk neutral valuta. Vad Alexander säger här, Kristoffer, det är att bitcoin kan bli som en säker hamn. Man brukar säga att yenen och dollarn är den säkra hamnen när det är lite skakigt på marknaden och guld. Mm. Så att det är bitcoin som kan bli den här säkra hamnen. Alltså, många ser ju bitcoin som digitalt guld. Alltså, det är väldigt svårt för nationalstaten att konfiskera det här. Hur ska man kunna konfiskera något som inte finns, eller hur? Men ofta har ju diskussionen varit vad det är som kommer driva kursen. Är det adaptionen, alltså att människor ansluter sig till nätverket och köper bitcoin, eller vad är det som kommer driva? Och då har man ju trott att adaptionen som ska driva priset. Men nu kan vi se snarare att kanske det är priset som driver adaptionen. För i takt med att priset blir högre och högre så blir fler och fler intresserade. Så att man ger sig in i den här sektorn. Och det är lite det vi ser nu. Just det här ligger ju såklart en tid framåt i tiden. Men absolut. Det finns ju en uppsjö av kryptovalutor. Vi har en grafik här som visar en hundratals. Det är ett myller av dem. Man kan knappt uttala vad de heter. Vad ska allt det här användas till? Kommer alla att överleva? Bra fråga. Du kanske kan börja med. Alltså, personligen så är det ju redan nu att de flesta valutor som har skapats har redan dött också. De flesta av de här valutorna, det är ju då liksom man vill skapa någonting nytt och pumpa upp sin egen valuta. Oftast är det en kopia av bitcoin. Man har gjort några små modifieringar bara. Och sen försöker man få investerare att hoppa på tåget. Så det är väldigt få kryptovalutor faktiskt som är helt unika och har sina egna idéer som det bygger på. Det finns då till exempel en valuta som heter Ethereum också förutom bitcoin som har... Som bankerna står bakom, va? Ja, det är väl lite ja och nej på den frågan. Därför att Ethereum är både en teknik och en valuta. Och valutan är väl jag inte helt övertygad om bankerna står bakom. Men däremot tekniken använder de ju. Men det är frågan är hur pass tillämplig är tekniken utan valutan. Och, ja, så är det här ett hot eller en möjlighet? Både och. Jag skulle vilja jämföra det lite grann med när mobiltelefonen kom. Så tänkte man att nu kanske Telia går i konkurs. Men de anammade ju tekniken och blev en stor spelare bland andra. Jag tror det är likadant för bankerna. Om de börjar köpa på sig bitcoin och Ethereum bara som en avvägning i sin riskprofil. Ifall det här tar fart så blir de ju inte de som står sist i kön, så att säga. Du var inne i början på hur den här tekniken fungerar. Vi har en ganska enkel graf som visar lite grundtanken bakom det här. Det kallas för blockchain, den här tekniken. Från att man tidigare behövt ett clearinghus när det gäller valutor i centralbanken i mitten så är det massor med olika datorer. Vi ska inte gå in på teknikaliteter som gör att säkerheten då uppenbarligen blir ganska bra. Det verkar inte vara en issue idag med det här med säkerheten. Och det är helt enkelt ett stort nät av privata datorer som står bakom det.
Och det här, Kristoffer, är det som gör bankerna så intresserade av det här. För det här kan ju nu börja kanske revolutionera valutamarknaden. Man kan ju tänka sig framtiden att även aktier och räntepapper och olika kontrakt kan anamma den här tekniken. Är det så? Är det därför bankerna är så intresserade? Absolut. Det finns ju oanade möjligheter i det här egentligen. Man kan göra det billigare, snabbare. Ta någonting som utlandsbetalningar. Om du ska föra över pengar från Stockholm till Australien kan det ta uppåt 4 bankdagar. Gör du det med bitcoin så kan det gå på några sekunder på sin höjd. En minut på sin höjd kanske. Så det är klart att det här är snabbare. Och i den här digitala tidsåldern vi lever, vi går ju mer och mer in mot det här digitala levernät som vi har, så blir ju bitcoin en central del i det. Och det ska också tilläggas att de här andra kryptovalutorna, att det är bitcoin som är störst av alla. Och sen så ethereum näst störst, tror jag. Men det är lite som... Det finns ju nätverkseffekter. Och det är ju att de främsta utvecklarna går till bitcoin eftersom det är störst. Och det blir lite som med Windows. Alltså, ja, men varför slog Windows igenom? Jo, det var för att man utvecklade programvara, mjukvara och allting till Windows-plattformen. Även om kanske Apples iOS var bättre, eller ja, beroende på hur man ser det. Men så man har ett momentum som byggs på hela tiden. Så ja. Helt klart spännande. Många möjligheter och har vi säkert framför oss här. Stort tack för att ni var med oss idag. Tack. Tackar.